Det här var ju, som ni säkert kände igen, Tiger Rag. Också den är ett jubileum, för den spelades in för exakt 100 år sedan. Så det är flera jazzjubileer i år. Och den spelades in av en grupp som heter The Original Dixieland Jazz Band. Och de kom ifrån New Orleans ända upp till New York och Chicago. Spred den här nya hemska musiken som ingen riktigt visste vad det var för någonting. Men det fanns inget riktigt namn på det. Men i och med att den här bandet hade det här lite märkliga ordet jazz i sin orkester, så kom hela musikformen att kallas jazz. Ingen visste riktigt vad det betydde. Alla trodde att de visste vad det betydde, men det kunde betyda lite vad som helst. Det är ett roligt ord helt enkelt. Säkert med lite ekivoka undertoner där också. Och jazz, och den här musiken var ju, som ni också känner till, smörjmedlet i hela det glada 20-talet när allting bara dansade och log. Det kallades ju också för The Jazz Age. Och den här skivan, inspelningen som de gjorde med Tiger Rag, den såldes i, hör och häpna, 1 miljon exemplar redan på den tiden. Och det var väl ungefär lika många trattgrammofoner som det fanns i Amerika. Där de här skivorna snurrade runt i 78 minuter. Man skulle kunna säga att folk fascinerades av deras respektlösa sätt att spela musik. Och det var, man kan säga att det var punkmusik från 20-talet. Thank you. För att leva i New Orleans kan nog ha sina sidor. Naturkatastrofer av olika slag har avlöst varandra genom århundraden. Allt ifrån epidemier till översvämningar och orkaner av olika slag. Ja, den senaste orkanen Katrina orsakade ju en enorm förödelse. Dessbättre så klarade sig de centrala delarna av New Orleans ganska bra, och French Quarters, där ju nöjeslivet pulserar hett, återhämtade sig förvånansvärt snabbt, medan andra delar av stan fortfarande är spökstäder med övergivna hus. Allt detta här skildras på ett lysande sätt i en HBO-serie som heter Tremé, och som är döpt efter en stadsdel strax intill French Quarters, där fria människor av afrikansk och fransk härkomst, alltså kreoler, bosatte sig från mitten på 1700-talet och framåt. Men lika fantastiskt som musiklivet är i New Orleans, lika osäker kan tillvaron te sig för gemene man när det kommer till stödet från lokala myndigheter och den federala byråkratin. Många som är satta att förvalta staden är helt klart möjliga att besticka. Polisen lär vara så genomkorrumperad att det är förenat med samma risk att träffa på en polisman i en mörk gränd som att möta en rånare. Effekten kan mycket väl bli densamma. Ändå vilar en charm över staden som de allra flesta som har varit där grips av. Det är någonting med månsken över bukten, en kreolsång i luften och doften av magnolia i maj. Night and day, I know I'm not wrong, that feeling's getting stronger the longer I stay away. Miss the moss-covered vines, that tall sugar pines, where mockingbirds used to sing. About magnolia.
Mm.